Patrik, använd din tajkningsstab upp! Svep Patrik! Svep den där och få det på marken. Skifta nivå. Punkt. Här har du det. Antingen läckta eller Patrik, byta nivå, skjut ner och droppa nu. Droppa ner. Nej, det är inga problem. Enkelt, utan annan. Bra. Så upp. Höger armbåge mot taket. Höger arm. Kolla. Rulla. Du kan rulla ner på när det kollar. Tryck ner. Armhålan bakom nacken. Svepen Patrik. Ta ner honom Patrik! Ta ner honom Patrik! Ja. Testa din svep. Det vanliga svepen. Tajkningssvepen. Igen. Akta ryggen. Bra. Ut med höften. Bra. Akta nacken. Akta nacken Patrik. Det blir cranks. Igen Patrik, svepen där. In rätt upp han och så tajsvep. Bra. Har du på upp han rakt. Lätt på tårna, lätt på tårna. Okay. Akta nu. Dra tillbaka ditt ben, sparka ifrån, sparka ut ditt ben. Bra. Patrik, ställ upp! Akta ditt. Bra! Titta uppåt, bra. Patrik! Fan! Garvare. Så kan du inte göra. Gå inte in i hans kamp. Akta nu. Kom upp, ställ dig på ditt vänsterben. Titta nu, bra. Bra Patrik, din höger hand, andra hus. Höger hand Patrik, andra hus. Höger hand, andra hus. Ja, men helt annat. Gå på den Patrik. Ner med en snack i marken och så korsa med armen. Akta svepet nu också. Där ja. Och jobba in den. Ta ut din höger arm. Kom igen. Bra, fortsätt. Ja då. Väl lite tröttare. Ställ upp. Akta ditt ben. Ta bort ditt benet. Sparka med andra benet Patrik. Yes. Ta ett ben istället Patrik. Ta en Sträck på benet, sträck på dina ben. Sträck den, låt dem vänta lite. Dra ut den nu. Bra, upp snabbt. Bra Patrik. Inga problem. Kom inte in i hans tempo. Kör snabbt. Rör dig snabbt. Kom igen. Bara fortsätt skjuta.